har jag spelat i Säters kyrka. Vi gjorde ett program, jag och två spelmän till. Jag spelade gitarr. Och så var det en som spelade fiol. Och så en nyckelharpa. Och även durspel. Och vi gjorde ett program som handlade om en spelman som var verksam för 200 år sedan. Ganska exakt. Alltså 1820 till 1860 någonstans. Där var hans. Och då jag ska ta en låt från det här programmet. Och då väljer jag en polska som han gjorde, som numera kallas för välling och sill. Och det här med att sätta konstiga namn på låtar, det är alltså för att spelmän har alltid haft svårt att komma på hur gick den där låten. Men om man säger då välling och sill och lägger till lite grann melodin. Välling och sill, välling och sill. Ja, så den låten. Och det här ska bli ett kompa på gitarrlektion. Men du måste ju höra låten en gång. Så att jag testar nu och spela den en gång på fiol. Bara så att du får höra vad det är för typ av låt det handlar om. Det är alltså D-moll, lite, vad ska man säga, sån här lite halvt myskotonart. Det är B på något ställe och det är bäst på något ställe. Och det, jag vet i 17 om det finns. Nej, det finns inget C eller sis. Det är alltså en lite odefinierbar tonart. Och det är bra när man ska göra ett gitarrkomp. Men det kommer vi till sen. Låten går ungefär så här då. Sen ljög jag. Visst innehåller den tonen C också. Men inget cis. Så det är alltså en D-moll. Med bass ibland och B ibland. Och C. Men inget cis. Och vad jag ska kalla den skalan, det vet jag inte. Det var därför jag sa att den är lite diffus. Okej, men tar vi och gör så här att jag lägger undan den här speldosan och tar en gitarr istället.
Okej. Då gör jag så här på den här låten. Jag gör ett väldigt fristående långt intro där jag antyder melodin, eller jag spelar melodin, men jag spelar den så att säga taktlöst. Jag struntar i liksom dansrytmen, utan jag tar bara lite meditativt, och det blir inte lika från gång till gång. Så jag gör lite så här då. Alltså jag väntar. Men det är melodin. Ett D-moll 7.
Det är faktiskt... Nej. Så. Det är mål 7. Fast här och... D. F. A. C. Här använder jag då rockackord. Alltså vanliga rockackord, de har ju det här greppet, va? Men jag har ju D-bas, så därför hamnar mitt där. Så att rockackord med den här stämningen, det blir att man lägger ett finger platt och spelar på de tre tjockaste. Alltså D-moll och A-moll 7, D-moll och A-moll 7, D-moll, A-moll 7, D-moll och A-moll 7, D-moll och A-moll 7, D-moll, A-moll 7, D. Jag följer alltså melodirytmen med högerhanden. Som flageolett på 12:e bandet, tre tjockaste strängarna. Och här
gitarrstämma om jag vill. Melodin. Och med en ters under. Och så D-moll. G-moll egentligen. Men i kompet kan man ta ett bäs. Bäs 5. C. Bäs 6. Bäs. C add 9. D-moll. G-moll. C. Bäs 6 till bäs. C add 9 till A-moll 7. Och så. Så fötterna. 1, 2, 3. 1, 2, 3. D5. Samma ackord. Och så vidare. Ja. Där har vi verktygen till en lite konstig låt. Det är D och A-moll. Och så är det D-moll 7. Och så är det rockackord. Bäs A. C. Och då använder jag pekfingernageln som plektrum. Bäs C A. D-moll 7. Bäs A. C. Bäs C. Tummen. Okej, jag har förberett lite grann. Precis som på matlagningsprogram. Jag ska bara hämta en stekpanna, ska vi se. Om vi kan få någon ordning på det här. Nej, jag har en inspelningsapparat här. Jag ska se. Jag tror att allting är som det ska. Så då avslutar vi med, ja. Vi ska se. Jag är inte säker på att det här funkar. Jo, just det, jag stampar för 1, 2, 3. Thank you.
någonting annat. Jag vet ju inte riktigt vad jag har inspelat på den där apparaten. Men okej. Okay. Kanske du har fått lite nya idéer. Den här kompar jag ju då med melodirytm. Säger vi tack för idag kanske. Vi ses när vi råkas. Hej då!